förenkla så långt som möjligt. Vi har 4 tolftedelar. Vi har 4 multiplicerat med 1. Sen 4 multiplicerat med 3. Täljaren och nämnaren är lika, så har vi en tredjedel. Här är det x multiplicerat med x genom 2 multiplicerat med x. Täljaren och nämnaren är lika, det blir 1, så x genom 2. Här är det 4 multiplicerat med x upphöjt till 2 multiplicerat med 1 egentligen. Det är bättre att vi skriver så här. 4 multiplicerat med 1. Multiplicera med x upphöjt till 2 genom 4 multiplicera med 3 multiplicera med x upphöjt till 2 multiplicera med x. Därför är det x upphöjt till 3. Täljaren och nämnaren lika för 4 då. För x upphöjt till 2 blir 1 också. Så har vi 1 genom 3x.